Ja. Ja, ett nytt avsnitt nu igen. På brännet igen, ja. Ja, det kan man ju säga. Ja. För du och Ola har ju jobbat jättebra den här dagen. Kanonväder, perfekta förhållanden. Mm. Så nu är... Nej, nu får du inte säga vad som kommer vara... Nej, jag har bara en liten teaser, jag stoppar ju där. Ja, precis. Mm. Den här filmen kommer innehålla tips på vad vi tycker man kan göra för att må bättre. Nu när vintern kommer, mörkret kommer och kylan kommer. Ja, och då är det lätt att man liksom blir lite låg och deppig. Lite småhängig sådär. Ja. Ingenting... Och hänga upp sig på. Nej. Men i alla fall, det kommer några tips och sen kommer vi se om Ola och Marcus blir klar med, som Ola säger, Piggis nya fängelse. Ja. Det återstår att se. Det återstår att se. Slänga in lite nya filtar och så till henne. Vi får ju dammsuga och bädda. Ja. Får vi göra. Då var det riktigt fint nu. Den filten har vi in i somras. Den har hon ju... Ja. Och en som är tonåring städar inte själv. Nej. Typiskt. Har du kopplat ifrån elementet? Mm-hmm. Dammsuga, fräscha till innan jag sätter på locket i alla fall. Ja. Vi har en massa filter där inne och ska lägga in några nya också. Ja. Mm. Då kör vi då. Ja. Har du kört den här? Nej. Jag har anställt folk. Har du galler så det räcker det ända dit eller måste köpa mer? Ja, okej. Okay. Koll på det. Vill du må bra? Så ska du givetvis eftersträva att vara kompis med en markägare istället för att bli ovän med en markägare. Försök vara sams med sin omgivning. Ja, precis. Då mår man bättre. Ja. Och nu är det så här att du var rätt så arg för några dagar sedan när jag kom hem efter jobb. Ja. Ja, vad är det som har hänt? Det är att folk inte respekterar mina åkare. Mm. De tror att det är en mötesplats. Precis. Och vi har ju mötesplatser på vägen där man ska mötas. Ja. Då är det ju så här att om man ska nå de mötesplatserna så ska man ju kunna backa. Ja. Och vissa personer klarar helt enkelt inte av att backa. Nej. Men det betyder ju inte att man får köra ut på din åker. Nej, det är min privata egendom ju. Ja, och du har lagt massa pengar på den här sodden. Hur skulle det se ut när jag kommer för under på folks balkonger och sånt? Nej, precis. Icke. Nej. Så det du gör just nu är att du sätter ner såna här snöpinnar. Inte för att det kanske kommer snö, men för att... Hindra folk från att köra ut. Så att de, lite så att de ser att, oj här är pinnar, jag kanske inte ska köra ut här. Nej. Och sen blir det också en liten vägledning ifall vi behöver plugga snö i vinter. Ja, just. Så det är dubbelt syfte. Ja. Ja då. Så att, om du ser människor som kör ut på din åker, då blir du jättearg på den personen. Jag tycker det är irriterande. Ja. De respekterar liksom inte. Du blir inte lycklig. Den personen som har kört ut på din åker och du ser den personen igen, den kommer ju inte vara lycklig sen. Nej. Nej. Icke. Så tänk till innan du kör ut med bilen på någon som åker. Eller sätter dig på en häst och rider på någon stubbåker utan att fråga. För det kan ju vara så att någon har sått i stubbåken. Ja, så man ska inte... Precis. Man ska inte ge ner varandras gräsmattor heller. Nej. Respekt för vad vi
våra egna, vad ska man säga, respekt för våra egendomar. Ja, man ska ha respekt för varandra. Mm. Ja. Och då blir ju mer människor lyckligare. Jag går på bänken här. Vad ska du nu? Skruva ner den andra? Vi satt ju skydd bakom på kojan. Mm-hmm. Annars gick hunden in bakom kojan. Jaha. Då satt jag sådana extra här bak. Okay. Sätter dit dem sen igen. Oj då, han satt ju rejält. Sen. Du får bygga en ny pall. Ja. Får du bygga det i helgen då? Inte i helgen. Men vad ska hon då ligga på? Kommer det in fukt i den om den stoppar reglar eller? Ja. Tur du inte har ett helt arbetslag som står och väntar på nu. Det hade blivit jättedyrt. Vill du jobba i detta tempot? Så längre YouTube-film, sa du. Ja. Så att man jobbar lite i det tempot. Ja, men här har vi tappat följarna helt och hållet. Ja. De har somnat nu, Marcus. Okej. Okay. Jag får det som det är mitt fel. Han har ju månadslön. Ja, det är tur det. Ja, men jag tror vi kan prova det. Sen får vi testa vad vi ska göra sen. Jag gillar inte det mellanrummet vi får mellan plattorna och bänken. Det handskar man på det. Tips nummer 3. Vad är det, Marcus? Lyfta skrot. Du menar att man ska träna på ett gym? Gym behöver inte vara. Nej. Jag lyfter skrot hem. Oj då, jag kommer igen då. Nu har du gått hit. Jag kommer där på hela dagen. Ja. Det viktigaste är ju inte hur mycket man tränar, utan att man rör på sin kropp för upp lite puls. För vad händer med kroppen då?
Ja, då frigörs dopamin och då blir hjärnan lite glad och då får man bättre tankar och då blir man lyckligare helt enkelt. Ja. Så jag tycker att du ska fortsätta här nu och lyfta lite skrot. Jag kör på ett tag till här. Ja. Mm. Ska vi se, jag kan räkna. 1, 2, 3. Kom igen nu då. 4, 5. Ja, 6. Ja, det var bra. Du nådde den här temporära muskeltröttheten. Ja. Känner du att du fick upp lite puls i kroppen? Alltså den armen är mycket större nu. Ja, då tar vi 5 på den vänstra. Också. Det gör vi. Mm. Kom igen. En. Ja, och sen andas lite också. 3, 4. Och 5. Undrar hur mycket det väger. Ja, kan man undra. Mm. Men du är ju stark. Det är ju oftast ni bönder. Väldigt stark. Jobbar med kroppen hela tiden. Mm. Det är därför ni är rätt så lyckliga bönder. Ja. Ja. Nu så. Går vi vidare och går och kollar mer på vad som händer på ert hundgårdsbygge. Kom igen! Jag måste också testa här. Marcus säger någonting. Oh, yeah. Oh, shit! Det här var dumt. Jag kan inte göra det. Oj, gissar det tur att Marcus har gått, för han hade ju skrattat. Lyft, alltså nu ska den in. Så. Är det bättre nu? Mm-hmm. Jag ska dammsuga sen, hämta några filtar som får nya filtar. Mm, jag undrar också vad dammsugaren är. Då går jag dit istället då. Tack för den. Ja, Marcus kom precis på att dammsugaren var inte alls i detta rummet utan i maskinhallen. Vilken maskinhals dörr? Längst till höger. Vill inte att de ska springa där bakom? Nej. För att? Nej, det är så vi lanserar den till elementet då. Ja. Börjar han sprätta i den sen så. Mm, farligt. Ja. Min hjärna har inte vaknat heller idag. Får vara så ibland. Du får hoppa igång dig lite. Hoppa igång. Det där är inte att hoppa igång. Nej, ja, nu kör vi. Ja. Jävlar är det hämtar när jag börjar dem. Ja, men börjar du städa då? Designar hennes boende. Tror du hon behöver en blomma och lite sånt också? Snacka om gardin. Gardin. Och sen ska vi måla den till våren. Ska vi? Ja. Vad är det då för något? Först tvättar vi den och sen får vi måla den. Mm. Den ser klart ut. Ja. Mm. Spännande. Nej, säg inte så. Nej. Ja. Nu är ju där borta bara. Lite kul. Lite kul är det. Slå den eller ställ den här.
Jag ger upp. Jag trodde inte jag skulle behöva längre. Jag kan gå upp och ta den här. Då kan du ta med den andra. Du behöver inte ha den. Om du tar större. Det är mycket. Där. I go and fix that. Mm. Jag drar allt. Söka till skydd mellan hundkojan och nätet som inte går emellan där. Där bak menar du? Ja. Får vi se. Och grinden är klar. Perfekt. Vad tror du? Platsar jag i farmen på sögarna? Här. Nu blir jag stressad. Det som är annorlunda på farmen är ju inte att det ska bli snyggt, utan de ska bara såga rakt igenom. Ja, nu så blev jag tänkt att nu ska jag köra på tempo. Så tryckte jag för hårt och började fick ändra grepp i. Ja, så du hade ju inte vunnit i närheten. Så att det var därför. Det gick mycket bättre när jag såg utan publik. Publik, ja. Så är livet ju. Ja. Vad är det du har kvar nu? Fixa det bakpartiet? Lägga på locket, eller? Sätta på det där bak, lägga på locket. Koppla in någon el. Ja, så får bygga en liten låda till den också. Transformatorstationen där. Och sen kommer grinden. Haspelen ska på. Och så in med en sån bänk. Och så nät också. Tror du att det räcker med en planka då? Eller hon kommer trycka sig igenom där ändå? Jag vet. Nu tar vi det här. Den här axelbredden jag har är så jävla jobbig. Säkert många som undrar för jag har den för länge på. Ja. Jag har inte orkat över. Ja, det är nog säkerligen många snickare som håller på att kolla på detta nu och de sitter nog där och... Ja, vad är det för hobby de håller på med? Ja. Alternativet är ju... backa bakåt 5 cm. Ja, det hade ju varit rätt så smart faktiskt. Du är lite trött idag, va? Ja, skoja min doja. Vi vill göra det då. Vi får vara back.
ner. Taket ska ju så kanske. Så, då provar vi taket. Tycker jag det blir väldigt fint det här nu. Den har jag köpt av en farbror i Ballingslöv. Som gjorde såna här. Den gjorde lark. Jaha. Vad ska du nu skruva först? Locket? Ja, den har lossnat. Ja, men nu... Du ser själv, den har börjat bytas. Ja, den behöver bytas. Men det får vi göra till våren ju. Ja, till våren ska vi måla denna. Ja, vi kanske ska byta ut dem först. Ja. Och måla. Och sen ska ni sätta en ram, en reling runt hela alltet också, uppe vid. Mm. Och kanske nere vid också. Det är många som har frågat varför du inte sätter någonting som inte kan gräva sig ut. Ja, hon gillar inte att gräva sig ut. Va? Nu är hon snart, hon är 9,5 nu. Men visst, börjar hon känna för det, då får vi sätta någonting som hon inte ska kunna göra. Och sen vargsäkra, har många frågat om. Mm. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Nej, då, så att inte vargen kommer in här. Ja, men hur gör man då? Egentligen får man ju sätta elträd eller så får man ju ha starkare nät. Ja. Men, eller ström i nätet, men det är strängeligen förbjudet. Ja, det blir ju någon pigg då ju. Ja. Har du en spink? Mm. Ska vi åka till akuten? Jag vet inte, jag avvaktar lite. Så jävla kur där inne. Men det är på gränsen. Oh, och du bara sitter och väntar? Ja. Konstant väntande? Konstant väntande, ja. Alltså vi har inte hela dem på oss. Nu går vi vidare Ula. Du kör upp där så lastar vi bänken. Bänken är också har gjort sitt bästa men hon får den i vinter. Mm. Så gör vi ny nästa år. Så gör vi. Och sen ska du sätta staket och upp med dörren. Ja. Sen är det klart. Nu är det förhoppningsvis färdigt. Ska du såga ner? Stolpar ska kapas också. Ja. Men det går, tar vi det så? Det är bara att mäta upp en 15 cm här någonting. Jag kommer på vad vi kan göra här sen, Marcus. Mm. Vi kan göra så när det oftast är så varmt och sånt så kan vi göra typ... Man kan göra fint med utemöbler och sånt här. Så kan man sitta... Pergola? Ja, eller något. Mm. Ja. Eftersom gräset inte är det vackraste här så kan man göra något annat med singel. Och... Ja. Tänkte jag. En idé. En idé. Fick ni med alla vatten? Ja, de var... Hur många år har den stått där då? Löst där, Marke. Den har ju stått där i 10 år. Ja, då blir det ju så här. Alltså det blir en ny till år. Ja. Helt upp norsken. Jag har inte sagt något. Nu kör vi! Oh, det är nästan hade varit bättre om du har tagit två pallar upp och satt på varandra. Istället för detta ju. Du har ju massa pallar. Yeah. Eller hur? Ja. Yeah. Vi gör så här. Vad står du? Vi hämtar pallar sen. Tre pallar. Den har gjort sitt. Den har gjort sitt. Ja. Vad du kanske vill ta med den hem? Ha. Ingen ris. Nej, men vi tar bilder på den. Så lägger vi ut den på blocket. Gör vi. Släng. Du vill inte ha en altan till KMT som ni kan sitta där. Så perfekt soffa. Ja. Med naturinslag. Ja. Alltså det är säkert någon som kan köpa den. Det är vintage. Den kan du placera... Ja men... I stengrepen. Kan du lägga den i stengrepen tror jag. Och fan trepen! Ja, ja. Jobba nu. Hörde du Ola sa till dig vad du ska göra? Tänker då att det var jag. Det var jag som kom på att man kunde ta pallar istället för pannen.
Är du inte lite imponerad av vad jag tänker här nu? Ja, ja. Jag är i chock. Den är fejl. Tar vi det bara. Räcker kanske med två. Det är också för att göra. Räcker nästan med två. Hur med tre? Ja, men det blir nog rätt så högt för henne. Ja, det är rätt långt med en bräder. Ja, får lägga någonting däremellan. Nej, det är för högt för henne. Ja, nej. Tänk på att hon är gammal. Du vet ju själv. Ja. Nej. Ska jag ta en två rörelser då? Ja. Och så ska vi då ha en skiva på här. Eller lägga något emellan. Har du ingen sån, vad heter de skivorna? Jo, vi har såna skivor. Vad heter de? Nej, inte PVC. Vad heter de? Vad heter de? Tre bokstäver. Är det USB eller MD? Vad fan heter de? USB. Oriented Strand Boarded. Vad sa du? Oriented Strand Boarded. Hittar jag på om jag tror det är det. Det går på allting du säger. Jag tycker inte om det. Jag tror det, jag tror det. Ja, men googlar du det nu? Oriented Strand Board. Jag satt den. Medan du håller på att googla så sitter Ola där och väntar på dig. Men han behöver pausa. Viktigt, viktigt. Han pausar hela tiden. Nej, kom igen nu. Nej. Alltså, det lägger mycket ansvar på mig. Du har ju de brädorna som ligger där borta vid silen. Kan du inte ta sådana då och spika på? Eller skruva fast? Såga dem i rätt längder. Kan man göra. För då blir det rätt så starigt också ju. Jag har inga skivor någonstans. Jag har skivor. Och vad är de? Jag har inga skivor. Jag har 3-4 stycken. Ja. Jag skulle ha dem för annat hos det. Men är det dessa? Den har ungefär en pallbredd. Lite kortare, smalare. Ja, visst är det det. Är det inte för smal? Jo, men du, vi tar den ändå. Du får ha lite sån i... Okej. Okay. Mm. Liten kant i ytan. Vi får fixa det sen. Hon har någonting där. Ja. Hela vintern. Men nu måste ju flytta in i helgen. Jag tar ljuskontakt. Perfekt. Ja. Superbra. Mm. Ska jag ta någonting? Två han i pärlarna. Ja, jag behöver ha det är sågen och pennan. Sa du inte det då? Varför? Då får jag gå upp och hämta den. Tackar. Inte för att vara sån, Marcus, men om man skruvar fast den nu här precis i ändarna så här, nu, och sen så sågar man. Så är Ola också. Jaha. Du vet vad jag är. Ja, vi måste göra samma. Det är kul, Ola. Ja, på er du såg över i pärlen. Mm, jo. Det hade dock inte jag och Ola gjort. Nej, jag vet inte om snickaren får kolla på det här. Det är jag inte snickaren. Jag har fel såg till det här också. Det smällar man får ta. Jag har en sågsvans. Jag får springa och hämta dig.
Ta cirkel, säger hon. Jag måste nog gå in och laga lunch snart, för jag tror han... Ja, det blir en skön attamad ut nu. Ska vi prova din nya hundgård? Ska vi? Ja, ja. Ska vi ut och kolla nu då? Ja. Är den klar nu för Piggy? Ja. Titta Piggy. Väldigt bra, springer runt. Ja. Helt galet. Ja. Oj! Är du så glad? Ja. Nu ska jag bo här något. Spisar han och fallen? Ja. Kom. Jag tror den är god sen. Men nu slipper vi ju alltså den här jättevarma sommar. Så, när det blir så varmt på sommaren. Det står ju inte och gassar på det här viset. Det är ju skugga här. Och ingen snöras från taket. Nej. Det känns bra. Bra jobbat Marcus och Ola. Tack, tack. Sista tipset nu Marcus. Och vad är det? Var ute i naturen. Nej, Marcus. Sista tipset är ju att vi ska utveckla oss själva och lära oss någonting nytt. Ja, jag kan inte hålla reda på mina tips. Ja, okej. Okay. Ja, precis. Och vad tycker du då? Att utveckla sig själv. Ja, precis. Och det finns olika saker man kan göra. Man kan gå en kurs och utveckla sig. Du har en idé om att du ska lära dig någonting nytt. Jag funderar på att gå en svetskurs, ja. Ja, det är alltid bra att kunna. Mm. Och sen kan man ju läsa någon bok, kanske någon lära sig någonting nytt den vägen. Och vi andra som är lite mer tekniskt lagda går ju ut på YouTube och lär saker och läser inte så mycket böcker. Ja, just det. Eller som jag gör, jag lyssnar ju på mycket saker, så jag lär mig samtidigt som jag jobbar. Mm. För en sak som gör att man mår väldigt bra är ju när hjärnan utvecklas och man lär sig nya saker. Man får ju nöjdhet ju. I kroppen också. En nöjdhet, ja, för att man har lärt sig något nytt och att man klarar av att lösa ett problem. Ja. För det kan vara stressen om något, om man har något problem som behöver lösas, om man inte vet hur man ska göra. Ja, om man ska angripa det. Ja. Mm. Men då måste man ju tänka först, kan jag lösa detta själv? Ja, jag kan gå en utbildning. Eller kolla på YouTube. Eller kolla och lyssna på en podd. Så kanske lösningen finns där mitt framför näsan på dig. Exakt. Mm. Så det är ju det sista tipset för att man ska må bättre som människa. Utvecklas. Vårt sista tips. Ja. Nu säger vi inte att de här tipsen är det man ska följa. Nej, alla tipsen passar inte alla människor. Nej. Men något tips passar dig och något någon annan, va? Mm. Har du tur så är det något i alla fall. Som du kan. Ja, du diggar ju göra smågodis. Mår du ju bra. En stund i alla fall. Mm. Sen efter ett tag brukar du må väldigt illa. Det går väldigt snabbt från det här suget till illamåendet. Ja.
oerhört snabbt. Jag har ju aldrig upplevt det. Nej, det händer. Så att jag brukar bara tugga lite grann, sen är jag ju nöjd. Nej, men jag kör ju stenhårt och sen tar det stopp. Ja, och sen 5 minuter senare. Är man på det igen. Så är det på det. Mm. Så att, ja. Det behöver jag utveckla mig lite bättre. Du behöver utveckla det där. Jag vet inte om det finns någon bok du kan läsa om hur man äter lösgodis på ett bra sätt. Men du kanske ska skriva det. Du kanske kan lära dig någonting. Ja. För det är många som har det problemet. Det är inte bara jag. Jag har hört det på omvägar också. Jag har hört det många gånger på jobbet också. Mm. Och jag har kompisar som känner sig bakis dagen efter för att de har tryckt i sig för mycket godis. Mm. Så det är inte bara du. Kanske därför jag känner en seger då. Åt du godis igår? Ja. Vad är det för något? Nej, det gjorde jag inte. Nej. Du åt ingen godis igår. Varför jag säger då? Det är för att det är så ibland. Okay. Man får vara trött. Mm. Och då behöver man ju vila. Ja. Mm. Och det tänkte jag att du skulle gå in och göra nu. Mm, en liten powernap. Powernap. Så det behöver man ju också. Ja. Tack för att just du har kollat hit på den här filmen. Ja, får du säga det. Ja. Så om du tycker detta är bra får du jättegärna Det är lika dåligt som jag på det. Säg det istället. Är du inte prenumerant så blir gärna det. Tack. Vi gillar dig. Och så kan du trycka igång på notiser också så du inte missar när det är ett nytt avsnitt ute. Mm. Ja. Tips. Och så, det var det sista tipset. Det var ett plustips. Ett extra tips. Extra tips. Ja. Ha det jättebra. Mm. Ha det gott. Sköt om dig. Hej då. Hej. Jag fick spindelväv i ögat. Vad så jävla irriterande. Spindelväv i ögat? Ja, jag fick det. Man gick hit och sen hängde där hela tiden.